Sedan året 1904 har IFK Göteborg dragit uppmärksamheten till sig. Med vinsterna har publiken strömmat till föreningens matcher och fyllt arenans läktarsektioner. Fansens sånger, flaggor och hejaramsor höjer spelarnas nivåer och bidrar till lagets framgångar. Varje arrangemang ramas vackert in med blåvita halsdukar och inmarschsång. Överlag är det bara positiva inslag runt IFK Göteborgs matcher. För att bibehålla den positiva känslan och skapa trygga läktare så har förbundet och föreningen beslutat om vilka bestämmelser och regler som gäller inne på arenan. Även polismyndigheten och räddningstjänsten har kravställt vad som gäller när vi anordnar fotbollsmatcher. Ett krav är att föreningen ska ha en säkerhetsorganisation. Säkerhetsorganisationen består i en säkerhetsansvarig som sitter i styrelsen och bevakar säkerhet och supporterfrågor. Sedan ska det finnas en säkerhetsansvarig som leder det operativa säkerhets- och servicearbetet på matcharrangemangen. Den operativa säkerhetsorganisationen består av visitatörer, spärrvakter, publikvärdar, ordningsvakter, sjukvårdare, brandvakter, hundar och hundförare. Alla som arbetar på våra evenemang har utbildning i hjärt- och lungräddning och grundläggande brandkunskap för att snabbt kunna påbörja livräddande och skadebegränsande åtgärder. Många är utrustade med kommunikationsradio så de kan kommunicera med varandra och med ledningshytten som kan bistå med ytterligare resurser. I ledningshytten sitter säkerhetschefen som har huvudansvaret för evenemanget och styr de operativa arbetsuppgifterna för att effektivisera resurserna där det behövs bäst. Arenabefäl är utsänd av polismyndigheten för att kontrollera att arrangören uppfyller de tillståndskrav som arrangören fått. Arenansvarig hjälper arrangören med alla fastighetsfrågor. De bevakar även husets brandlarm. Kameraoperatören ser till att styra fastighetens samtliga övervakningskameror så att beslutsfattarna i ledningshytten snabbt kan få en lägesbild för att ta rätt beslut. Det är ibland lätt att missta sig att säkerhetsorganisationen inte gör något när ett pågående lag- och regelbrott utförs. Det handlar inte om att föreningen eller polisen inte bryr sig eller ser mellan fingrarna. Det handlar mer om att erfarenhet säger att när säkerhetspersonal går in i en folksamling så skapas det stora rörelser i publikhavet. Dessa rörelser kan i sig vara en säkerhetsrisk och därför agerar inte säkerhetspersonalen direkt på plats om det inte är fara för liv, utan försöker istället identifiera och utreda händelsen i efterhand. Regelbrott kan resultera i att personen blir arrangörsavstängd från föreningens matcher. Lagbrott kan resultera i tillträdesförbud via åklagare. Avstängningsperioden kan variera mellan 1-24 månader beroende på brott. Som vi tidigare var inne på så har Svenska fotbollsförbundet bestämmelser om vad som gäller på våra evenemang. På varje match finns minst en matchdelegat och på större matcher även en säkerhetsdelegat. De har i uppgift att bevaka att vi som arrangör och förening följer tävlingsbestämmelserna. IFK Göteborg får återkommande lovord från bland annat förbundets delegater och vill fortsätta få det. Inte bara för att vi måste, utan för att vi är mån om din upplevelse.